Ja, här svetsas det för fullt. Ja, jävlar. Det är bara svårt. Det är ett område som håller på att bygga saker typ överallt. Ja, det är ett enormt komplex här borta. Jag försökte ju luska i det igår. Jag la väldigt, väldigt mycket tid på det. Då har du bestämt dig för att Jonas bara, nej, du ska använda Copilot för att ta reda på vad det är som händer. Ja, det är skitdåligt. Ja. Använder du Swarm till slut eller var det Google? Det slutade med att, jag tror faktiskt att Copilot lyckades luska in mig på rätt riktning. Mm. Men när jag försökte få reda på mer om det så lyckades han hitta ett köpcentrum i Malaysia istället. Ja, det är ju... Och det var ju inte rätt. Men det var, sen lyckades jag komma fram till att det är något så här jättestort japanskt bolag som har... Så bygger så här superköpcentrum som ska bygga ett här bredvid också. Härligt. Det kanske, är det färdigt nästa år? Ja, det är färdigt 2025. Så då kan man gå dit. De har säkert jättemycket bra mat och sådär också. Ja, men det känns ju som att det är saker som byggs typ överallt. Idag är sista dagen på mässan faktiskt. Det är lite vemodigt. Ja, men det är lite så här. Det är både så här, ja, det är ju skönt på sitt sätt. Men jag samtidigt... Jag ska inte ljuga om att det var skönt att komma hem i vardag på ett sätt. Men samtidigt så ska jag inte alla ljuga om att det är lite trist att komma hem till vardag. Ja, exakt. För det är väldigt kul det här. Det är väldigt roligt, det är det. Men man börjar bli trött också, ska jag säga. Ja, shit, man är sliten i kroppen alltså nu. Jag skulle kunna ta typ en helg ledig och fortsätta. Men, ja, det hade varit väldigt skönt faktiskt. Idag är det väl öppet för allmänheten också, tror jag. Just nu är det lugnt. Vi får se om det slår till lite senare. Det kan ju bli så. Så ska vi ta några av de sista mötena. Det är väl främst The Deep Cool ska vi börja med. Sen ska vi faktiskt på en liten utflykt och hälsa på ett labb/kontor för en chassitillverkare som ligger här i närheten. Där är en av en svensk som är med och driver. Ja, ska bli kul att kolla på. Det blir lite reportage därifrån. Ja, jag hoppas det i alla fall. Ja. Så då hittar vi Deep Cool helt enkelt. Ja, vi hittade fram till Deep Cool här i alla fall. Och någonting som jag måste säga att jag ändå tycker att de har lyckats med att hitta sin identitet till slut. Det är sånt där företag som känns som att de har bytt logga så här tre gånger. De har haft två separata loggor. Deras så här, hur ska man säga, deras designfilosofi har också varit jäkligt spretig genom åren. Men nu har de nästan kokat ner det här till någonting väldigt så här kantigt och symmetriskt. Och jag tycker att det ser ganska bra ut. Det känns som någonting som funkar för den nordiska marknaden. De introducerar lite nya produkter. En ny Flectline. Efter 12, efter 14. Både med och utan ARGB. Ganska snygga fläktar tycker jag. Väldigt avskalade. Väldigt hårda linjer. Och man arbetar också med daisy chain system här. Inte riktigt som de andra tillverkarna, utan lite mer, ska man säga, prisvärt system. För att få ner kostnaden med kablar som man kopplar på de olika sidorna. Men det är terminaler på sidan. Men det ser fint ut. Sen är det nya AIO-kylare. De har ju sedan tidigare släppt sin Mystique-kylare i 240 mm. Det som utmärker den egentligen, den använder sig av de här nya fläktarna, det är att den har en integrerad bildskärm. Ser ganska schysst ut faktiskt. Och då finns det ju då en mjukvara från Deep Cool som gör att man kan styra vad som ska visas på den. Antingen om det är någon liten video eller så kan man använda sig av temperaturer, CPU-ladd och så vidare, så kan man visa det då direkt på bildskärmen. Däremot, det som både jag och Kalle tyckte såg ännu bättre ut, vilket visserligen är en billigare lösning, det är den här dot matrix-displayen. Det här tycker jag ser ganska snyggt ut faktiskt. Jag är inte helt såld på det här med att ha en LCD-skärm på vattenblocket, men dot matrix, det är ju snyggt. Då kan man liksom göra massa olika roliga animationer och visa temperaturer. Det där skulle jag kunna tänka mig om jag skulle köra en AIO-kylare faktiskt. Och sen kommer ju de i större storlekar också, 360 mm. Sen Deep Cool kör ju en hel del på att göra luftkylare, för de har ju egna fabriker där de både gör kylflänsar och även gör värmeledningsrören själva. Assassin är deras toppserie, Assassin 4 är den senaste som är ute på marknaden, och det de släpper nu är egentligen en uppdaterad version av Assassin som, det som kanske fångar blickarna först är den här displayen, vilket egentligen inte är en bildskärm utan mer en, tänk en klockradio som kan visa temperaturer och lite sånt där. Den displayen sitter med magneter också, så den är lätt att plocka bort om man vill komma åt här i mitten. Sitter med sådana Pogo-pin-terminaler. Men kanske det som är mest intressant ur ett entusiastsynpunkt är att Assassin 4, det är ju tänkt som en så här flagship cooler som ska tävla mot de här riktigt bästa modellerna. Det är en ganska dyr kylare, den ligger ju runt 100 euro, 1000 spänn ungefär. Den här nya varianten
som har ändrats en WC som står för Vapor Chamber. Vilket är lite intressant. Man har alltså byggt in en ångkammare här i basen på kylaren. Tillsammans då med värmeledningsrören. Och enligt Deepcool så ska det här kunna ge en temperaturförbättring på cirka 3 grader mot varianten som inte har en ångkammare. Det är ju ändå anmärkningsvärt bra. Och mellan 3 grader på en luftkylare, det är en jäkla skillnad. Det är oftast inte så mycket marginaler när man förbättrar en luftkylare. Så frågan är om de exempelvis skulle kunna tävla med Noctuas nya kylare. Vem vet? Det vore ju kul om det fanns en till konkurrent. Då släpper jag en ny lågprofilskylare också, som heter AN400. Den tycker jag ser ganska trevlig ut om man ska bygga väldigt kompakt. Den ser påkostad ut om man säger så. Ska vi se om vi kan hitta bort till chassierna också här borta. Där tycker väl jag att Deepcool äntligen har gått bort från sitt så här väldigt UFO-aktiga koncept med väldigt konstiga designer till det här väldigt avskalade. De flesta av modellerna har ett så här ganska klint utförande. Samma typ av mönster här på gallret. Och nu ser ni ju direkt de här små plupparna som är deras pixelsystem som de precis har tagit till marknaden. Det tycker jag är ett väldigt roligt sätt att liksom ge lite egen flärd på chassit. Och de passar ganska många olika chassimodeller faktiskt, som alla använder sig av samma gallersystem. Så då kan man bygga lite så här pixel arts-aktigt, eller om man gillar att hålla på med pärlor och sånt där, så kan man göra ganska mycket snygga saker. Men det var väl Deepcool här egentligen? Ja, det var Deepcool. Tycker väl att de är på rätt väg, om man säger så. Det är ingenting som sticker ut supermycket. Nej. Men de är på en bättre plats nu än vad de var för ett år sedan. Absolut. Tycker jag. Alltså det är ju bra produkter. Ja, precis. Det är inte så att det är man tappar hakan när man ser det. Nej. Det är så här små finurliga grejer som typ med det pixelsystemet. Ja. Det är kul touch liksom för att särskilja sig. Men jag tycker det ändå. Och liksom... Du har sett på så många andra ställen. Jag tycker så här... På något sätt så tycker jag ju synd om dem eftersom de ändå lyckades ganska bra med sina såna här lite mer prisvärda CPU-kylare en gång i tiden. Ja. Och så kom Thermal Right och bara sabbade hela deras marknad. Ja. Så är det ju för alla. Det är så här, man pratar med många här på mässan så är det typ så här, ja det gick ju bra. Till Thermal Right kom och sabbade allting. Vi får inte checka in där. Nej, det är viktigt att gå i rätt kö. Ordning och reda. Jag vet inte vilket streck den är. Nej. Alltså, ja, det går bra. Man går här, står man i kö, ser som blippar. Thank you. Och sen går man in. Ja, det är mycket blippande i alla fall. Det är inte så, alltså så här, jag förväntade mig att det skulle vara jättemycket folk nu. Jag tror att det kommer mycket mer folk snart. Ja, det kommer nog slå till snart. Men än så länge så ska vi passa på att försöka hitta... vi skulle gå och snacka med Valkyrie om deras vattenkylning. Ja. Och sen se om vi kan hitta EK innan vi måste rulla till det här kontoret som ligger här nere. Just det. Ja, så ska vi leta efter Valkyrie. Ja, let's go! Ja. Här hos EK ligger ju mycket fokus på deras nya ekosystem Nexe för vattenkylning. Och tanken med Nexe är egentligen att inte att göra det lättare för konsumenter i första hand, även om den kanske kommer till konsumenter i framtiden. Utan det handlar om systembyggare för att göra ett system med såna här quick connect-slangar som man kan koppla i så här. Och få ner byggtiden helt enkelt på såna här custom loops. Och då kommer de sälja de här slangarna i bulk så man kan ha dem på lager. De kommer till och med kunna ha så man spesar. Ja, vi bygger de här chasserna, skickar exakt de slanglängderna som vi behöver. Och så har vi en pumpresskombo som ser ut så här. Det är väldigt lätt att smälla på. Påfyllningssystem här med en separat apparat de har tagit fram. För dels att trycktesta systemet, dels för att köra rengöringsmedel genom det. Dels för att fylla på med vatten och även när du ska dränera sen så fixar den här maskinen allting. Så här, verkligen all-in-one-lösning. Det ska även vara lättare då när kunden kommer in i efterhand och ska rengöra systemet. Ja, men ge en service. Du bara smackar in den i den här rengöringsmaskinen. Den dränerar, rengör, fyller på, pang, boom, ut igen. Kul grej ändå liksom. Någonting annat som jag kallar, det är så här, små detaljer som man fastnar för. Det var den här T-kopplingen med den här justerbara ratten. Vilket gör att man kan ändra flödet på den på lite annorlunda sätt. För här tänker man ju att i de vanliga fallen då går det ju så. Eller så vrider du hela vägen så går det så. Men här kan man även dra den på sniskan. Så att vattnet löper in så här. Och det är ju perfekt om man vill dränera det. Säg att du vill dränera ner vattnet här. Och så har du reservoaren här borta. Och så loopar det vidare här borta. Då kan du ta bort
den här porten här. Då kommer ju trycket att falla. Vattnet kommer att komma ut. Och så kan man helt enkelt, antingen om man vill få ut resten av vattnet, bara blåsa rakt ner här. Så att det går upp i loopen, runt, ner här och så rakt ner här. Att dränera vattenloopar är ju bland det jobbigaste som finns annars. Så det här känns ju som en ganska bra lösning. Det kommer ju säkert kosta jättemycket pengar. Bara för att det är så bra. Det är mer de visar där borta. Som är någon form av, jag vet inte, om vi kommer in. Vi kanske kan komma lite högt upp bara. Det är ett nytt instegssystem helt enkelt som heter Mana. Som de ska ta till marknaden sen. Tanken är lite lägre prispunkt. Det kommer finnas lite olika varianter. Det kommer finnas lite olika vattenblock också för GPU. Jag tror de sa runt 400 dollar för hela kisset med GPU-blocket. Så ändå helt okej om man säger så. Så ja, lite smått och gott här hos Eko. Hej, vi är på tunnelbanan. Ja. Det var så Eko faktiskt. Ja, det trodde jag. Ja, de hade ändå mer. Jag tror det skulle vara ganska få grejer de skulle gå igenom. Men det var ju dels det här snabbsystemet Nexe. Som var framtaget för systembyggare framförallt. Ja, jag blev lite förvånad där. Ja, men det var ju väldigt så här, hur ska man säga, designtänket var ju väldigt sunt. Mm. Och det känns ju som att det kommer gå jäkligt mycket snabbare att bygga med det. Vad var han sa? Det tog 1 timme och 20 minuter i snitt att bygga en custom loop för dem. Det tog 20 minuter med det nya systemet. För då var det ju liksom färdiga längder på kablarna eller slängarna och quick fittings och påfyllningssystem. Och, ja. Simmar ut bilden. Man ska hålla stabilare. Ja, men precis. Och sen är det också treblocket. Det känns ju som en klok lösning att ha ett universalblock. Ja. För båda har fem. Ja. Slippa liksom ha flera skills av samma serie. Så det känns klokt. Ja. Och även, ja, ska man säga, en ny form av fyrvägs fitting. Just det. Så det var det han avslutade med. Ja, det är extremt smart. För att kunna dränera loopen liksom. För att kunna dränera, ja. Så att du kan antingen ha ett flöde rakt igenom eller just det. Ett reglage för att få två separata flöden samtidigt. Just det. Ja, nej, men, mekaniskt komplex. Mekaniskt komplex. Ja. Väldigt coolt faktiskt. Förmodligen dyr. Förmodligen väldigt dyr, ja. Det var ju deras vd var ju där. Ja, han stod där, ja. Hojta på deras vd också. Ja. Jag skulle tänka mig att det är stel stämning, men det verkar vara nybyggande andra hos EK. Ja, det verkar som det, ja. Precis. Vi ska ju ta tuben en station, bokstavligen. Så ska vi hälsa på oss Haven då, som är det här nya chassiföretaget. Se vad de har att visa. Det är framförallt, alltså, de visade ju på mässan också, men de sa, vi pratade med dem lite innan, så här, vill ni komma förbi vårt labb och titta? Ja, det låter väl kul. Ja, ska vi se det. Hjälp. Släpp ut mig. Varför gick jag med på det här för? Det var jättedumt. Hallå? Hallå? Kalle? Hallå? Kalle? Jag vill inte vara kvar här inne. Det är läskigt. Jag hör mig själv. Jag är visserligen vanlig också, men jag hör mig själv extremt mycket för det är väldigt tyst här inne. Ja, jag vet inte fasen vad jag ska göra. Det finns en mikrofon här. Ja. Hallå? Hallå? Hör ni mig? Alltså, vad är det för fel på folk som inte kan öppna dörren när man är instängd i en jäkla anarkoisk kammare? Jag fattar inte det här alltså. Jag undrar om de jäklas med mig. Nej, kanske inte. Hej! Hej, vi vet inte hur du signalerar när du vill komma ut. Nej, precis. Nej, jag trodde ni hade glömt mig här inne. Nej. Han får lite... Ja, vi är ju hälsa på hos Haven som har tagit fram ett nytt chassi. Och här är deras anarkoiska kammare. Det är väldigt tyst där inne. Det var jätteläskigt faktiskt att vara där inne. Jag fick lite så här, lite vibbar att någon, du vet så här, man kryper in där så går dörren i lås bakom en. Och sen så får man sitta där tills, undrar om luften tar slut där inne till slut kanske. Jag tänkte, jag undrar hur länge han kan sitta där. Ja, det är lite läskigt faktiskt. Men skithäftigt, verkligen. Nu jäklar är det varmt. Det är fuktigt så in i helvete. Det är så fuktigt och varmt nu alltså. Nej, det är 28 grader varmt. Ja, mysigt. Det känns som att gå i en bastu. Det är jättebehagligt. Jag tror att det är nära tunnelbanan i alla fall så vi kan komma ner i lite luftkonditionering. Det här var ju ett ganska kul besök måste jag säga. Ja, men det var superspännande. Det här blev lite lärorikt eller vad man ska säga. Ja, det var skönt att liksom komma till en plats där det var inte 10 000 andra människor som skulle kolla på samma sak. Nej, samtidigt. Precis. Att kunna liksom prata med
men också prata med folk som verkligen arbetar med någonting inom branschen liksom, och har lite mer insikt så att säga. Så nu ska vi tillbaka till mässan. Yeah. Då stänger vi om 2,5 timmar eller någonting. Så ska vi riva av de sista grejerna. Och två videos kvar typ. Ja. Om det är någon man liksom inte har sett till här på mässan tidigare så är det Salman. Däremot så har jag sprungit på Salman och jag har sprungit runt på de här olika hotellrummen tidigare. Och i år så satsar han på ett ganska ordentligt bås här på Computex. Och det var någonting som verkligen kändes så här, ja den där måste jag titta lite närmare på. Det är deras nya kylare som heter CNPS 9900 Max 2. Och det är egentligen en uppföljare på den ganska gamla 9900 Max som vi en gång i tiden använde på våra testriggar. Det måste ha varit typ 2012 eller 2013 eller någonting i den stilen. Och då har de tagit vidare den, designat om den, smäckat på mer heatpipes och liksom stängt in den i en slags shroud också så det ser ut som en turbinmotor. Häftig design. Kylmässigt, jag vet inte om det är någonting bra eller inte, men jag tycker det är kul när man liksom hedrar sitt arv. Om man tittar här nere exempelvis, den här 9500 byggde jag med en gång i tiden, en sån här riktig gammal klassiker. Och sen gick de vidare när de inte kunde göra saker som var kopparfärgade längre för att det var ingen som köpte dem, till de här lite mer svarta grejerna. En annan grej som också tyckte var lite rolig, det ändå är här, och Salman, det är den här... Alla ska ju ha bildskärmar nu på tiden på sina AIO-block. Och då brukar det vara modulära system. Det som är lite roligt med den här är att dels går den att vinkla upp, så här. Och sen så sitter den ju, som många andra sådana här block, med magneter. Men det innebär att man kan använda den på lite andra ställen. Som på chassisidan exempelvis. Jag kan bara dra ut den lite sådär. Också lite roligt faktiskt. Och sen här borta, bara en snabbis, så finns det, alltså det finns ungefär 1 triljard olika chassin, utan att skämta. Det är liksom, dels, vi kan bara titta fram, den här visades förra Computex egentligen, men det är på trenden väldigt stora skärmar på framsidan av chassit. Det är en 15-tums skärm som de nu ska ta till marknaden då. Det är i princip, ja, det är en bildskärm på framsidan av chassit. Den här har ingen touch, det kommer komma modell med touch sen lite senare. Lite roligt liksom. Ändå ganska bra, stor skärm fram på chassit. Och sen är det ju sitt sortiment av 1 triljard olika chassin. Och jag frågade så här, men ska ni släppa något nytt budgetchassi eftersom deras i3 Neo är så populär på svenska marknaden och budgetsegmentet? Men det de sa var att de vill försöka röra sig bort från budgetsegmentet. De ska fortfarande ha kvar de här riktigt billiga chassin, men det nya de tar fram ska bli lite mer påkostat. De har ju liksom börjat snegla lite på så här, går det här med trä bra på vissa marknader? Typ som den här som inte alls ser ut som ett annat chassi från en annan tillverkare som har sitt säte i Sverige. Och de fortsätter med, alltså det är massa olika träimplementationer. Det verkar vara lite av ett tema här på Computex om man säger så. Men ja, Salman. Hej då Computex. Nu går vi ut härifrån. Nu går vi ut. Om vi inte har glömt något vital, vi kommer på inom en timme. Ja. Så är det sista gången. Precis. För i år. Inte någonsin. Hoppas. Nej, men det har varit en kul mässa, tycker jag. Lite blandat. Det är kul. Högt och lågt. Ja, vissa utställare. Verkligen. Men, det står det hela, en positiv upplevelse. Det är jävligt, men det är kul när det är, vad ska man säga, alla märken vi är intresserade av samlade under ett tag. Ja, precis. Det är väldigt bekvämt. Man kan gå några steg och så är det nästa och så är det nästa. Ja, nej. Och kul också med lite så här, hur ska man säga, det är inte varje år som det släpps eller introduceras nya saker, typ så här, vad heter det? AI. CPU, ja precis, AI. Nu var, ja, lyckligtvis så slapp vi ändå en del av AI-grejen nu mot slutet. Det var inte mycket snack nu när vi liksom var inne här. Jag tänkte nästan det, typ, om du medvetet hade bokat mötena, för Jonas som är den organisatoriska av oss, han har bokat in de mötena, så att dag 1 och 2, väldigt mycket AI. Ja. Dag 3 och 4, ingenting. Nej. Det brukar väl vara ganska framtungt med säg, de här stora komponenttillverkarna, säg Asus eller Gigabyte. Just. Och då blir det liksom att de har redan hakat på den trenden. Ja. Och sen lite senare blir det mer typ så här, men kanske chassitillverkare, de som gör lite mer kringutrustning och sånt där. Yeah. Och där finns det inte lika mycket att ta av när det kommer till AI liksom. Alltså du kan göra ett AI-chassi. Man kan göra det. Cooler Master gör väl det, men ish. Nej, inte Gigabyte menar jag. Såklart. Nej. Gjorde... Hade de ett AI-topp-chassi? Nej, det kanske de inte hade. De hade ju allting annat AI-topp. Så... Nej, det skulle inte vara om det var. Nej, om inte nu så sen kanske. Förmodligen. Jag vet inte. Ja, men det är
fuktigt, det är varmt. Jag typ vill inte åka hem, men jag vill åka hem. Så att... Ja, det är lite, det är väldigt ambivalenta känslor det, när det tar slut liksom. Ja. Ska vi väl, vad ska vi ta på nu? Jag vet inte. Vila. Eller? Ja, vila en liten stund tror jag. Och sen fick vi lite tips om mat också. Ja. Ska vi se, det är så gott ut på bilderna tyckte jag. Så ses vi igen någon annan gång helt enkelt. Hej då!